Ja, då ska vi presentera nästa talare här på scen 2. Och med oss har vi den modiga, måste vi säga, aktivisten Alfred West. Han är klimataktivist och medgrundare till Återställ våtmarker och initiativtagare till många aktioner i Stockholm. Välkommen upp på scen Alfred. Applåd. Tack så mycket. Tack Max. Okej, okay. så varje dag så kämpar jag mot mänsklighetens största hot. Men här idag så tänkte jag prata med er om en annan fråga. Det är en fråga som har grubblat människor i tusentals år. Det påverkar alla våra samhällsproblem och det kan vara lösningen på det hela. Nämligen, hur ska vi leva tillsammans? Alltså, vem bestämmer lagarna om hur vi ska leva i ett samhälle i Sverige eller hela världen. Jag skulle vilja börja med att ställa er två frågor. Håller ni med om någon får ni jättegärna räcka upp en hand. Okej, okay. hur många här vill leva i en demokrati? Och hur många tycker demokratin fungerar? Kom igen, finns det inte någon politiker som sitter här? Nej, jag håller med er, den fungerar ju kast. Och om jag ska vara helt ärlig så går jag förbi de här valaffischerna nu på gatorna och fullkomligt spyr på ytterligare ett meningslöst val. Så vi vill alla leva i en demokrati, men den här funkar inte. Så vad är egentligen demokrati då? Ordet betyder folkstyre och sägs ha grundats i gamla Aten sådär 2500 år sedan. Och nästan alla länder är idag demokratier. Kina, Ryssland är en demokrati, till och med Nordkorea. Så det tycks ju vara väldigt mycket. Hur kan en demokrati då se ut? Jo, alla medborgare kan till exempel vara med och tycka till om varje enskilt beslut. Det här kallas direktdemokrati. Det blir helt enkelt väldigt många folkomröstningar varje dag. Tyvärr kan inte alla vara experter på allt och sen tar politik väldigt mycket tid när vi har andra sysslor och jobb att sköta. Så besluten tenderar ofta att bli känslostyrda istället för rationella. Okej. Okay. Så det här är ett problem att vår demokrati inte funkar. Och man kan ju istället för direktdemokrati välja att ha representanter som representerar folket, fatta beslut för folket. Diktatorer och kungar trodde de kunde vara de här representanterna ända tills de blev avrättade. Och i Sverige då, då röstar vi in våra representanter vart fjärde år. De här politikerna ska jobba dag och natt för oss, se till att fatta beslut som är till folkets bästa. Det är deras roll. Tycker ni att de gör det? Inte riktigt, va? Det här sättet att styra Sverige funkar inte. Okej, okay, så det finns några skäl till varför det skulle kunna vara så att det inte funkar. För det första så tenderar vi att välja just de rika, vältaliga och snygga när vi röstar. Så om man är en osjälvsäker handikappad person är det väldigt svårt att få vara med och tycka till. Sen är det även de här politikerna mellanhänder när de ska fatta besluten för oss. Så om man är ett storföretag och vill påverka besluten så ska man ju självklart se till att vi väljer just deras politiker. Man kan ju också påverka mellanhanden direkt och bjuda över folk till sin privata skärgårdsvilla. Det här systemet är också en tävling om röster och det är en tävling om makt och det tenderar att locka just de personerna som söker makt. Så det är ingen slump att psykopater är överrepresenterade inom politiken. Så våra folkvalda har en egen agenda, få mer makt. Och partierna likaså, de konkurrerar hela tiden om att bli störst. Så kan de vinna genom att slänga skit på varandra, genom att ljuga eller genom att locka oss med kortsiktiga lösningar fastän de vet att det kommer påverka folket negativt på lång sikt så kommer de gå till val på det. Det finns ingen vinst för dem att göra beslut till folkets bästa utan allt handlar om att vinna nästa val. Så är det här slutet. Ska vi bara och se på medan demokratin fortsätter att urholkas? Eller kanske än värre, tas över av fascism och tyranni. Jag tror inte heller det kommer bli bättre bara för att ett nytt parti kommer in och får makten. Det är det här systemet som är riggat fel, helt enkelt. Okej, okay. alla tänker såklart, vad är lösningen då, då? Vi vill ju inte ha det där dåliga som vi har idag. Jag tror inte att det behöver vara så komplicerat. Menar, vi vill ha ett system som inte attraherar människor som söker makt och som inte uppmuntrar till korruption. Vi vill ha ett system där människor kan samtala om viktiga samhällsfrågor öppet och konstruktivt istället för att skylla ifrån sig och mobba varandra. Och sen vill vi ju att alla medborgare ska ha samma makt och vara jämlika. Inte bara de mest rika och vältaliga. Och såklart vill vi att besluten som fattas ska vara till allas långsiktiga bästa. Och här kommer min uppenbarelse. Tänk om vi ersätter politiker med slumpmässigt valda människor. Det kallas även Sortition eller Citizens Assembly och idén är väldigt enkel. Vi lottar fram personer och så sätter vi dem i riksdagen. Ska vi utveckla det lite? Okay, tänk om vi väljer dig, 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 er två där bak, dig och 100-200 andra människor. Och vi kan såklart jämna ut där, så det här så blir det en riktig representation utav befolkningen. Alltså några unga, några gamla, 50 kvinnor, geografisk spridning efter inkomst och utbildning. Och det här kommer det bästa, de rikaste procenten, får bara 1 procent av platserna. Så det blir ett Sverige i miniformat. Och de här personerna får sedan lära sig kritiskt tänkande, de får lyssna på experter och civilsamhället och främst så ges de tid att samtala med varandra för att komma fram till de bästa lösningarna. De här personerna då kanske sitter runt ett bord. Det är elektriker, småbarnsmamma, lastbilschaufför, en arbetslös, en journalist, en farfar, en tonåring och diskuterar hur man ska lösa klimatfrågan på bästa sätt. De sitter och styr kanske ett halvår och sen så byts de ut så att nya personer kan oss in just för att minimera uppkomsten av korruption. Okej, okay, så det låter jävligt bra och intressant nog så var lottning en viktig del av den gamla atenska demokratin. De hade en lottnings som kallades kleroterion som slumpade fram den största delen av stadens beslutsfattare för de visste hur farligt det var med röstning och karriärspolitiker. Och Den kända Aristoteles skrev om du vill ha en demokrati så ska du lotta fram stadens beslutsfattare från medborgarna och vill du å andra sidan ha en elit så ska du rösta in dem. Men kanske ännu mer intressant än gamla antika Grekland är dess moderna comeback. Återupptäckten av hur bra lottning fungerar inom politiken har de senaste 20 åren exploderat över hela världen. Bevisen att det funkar är för många att nämna. Om du ger vanligt folk ansvar, tid och kunskap så kommer de till jävligt vettiga beslut. Jag säger såklart inte att vi kommer nå perfektion. Egenintresse, lobbyismen kommer nog tyvärr alltid existera. Men frågan är, skulle det här fungera bättre än vårt nuvarande system? Och enligt mig är svaret självklart ja. Okej, så för att återgå till vår ursprungliga fråga, hur ska vi leva tillsammans i en demokrati, en riktig demokrati byggt på lottning för folket, av folket? Och vi tar oss ju dit genom att börja introducera det här i våra grannskap, på våra skolor, på våra arbetsplatser som Democracy in Practice gör i Bolivia. Vi kan inrätta medborgarråd i våra kommunhus och låta lokalbefolkningen vara med och tycka till om lokala frågor som Paris och Berlin gör och hun över hundratal andra städer i världen just nu. Och Sen ska vi såklart bli modiga och gå ut på gatorna tillsammans i enighet och stanna kvar där tills vi har ersatt val och röstning med lottning. Så Jag skulle vilja avsluta med att säga att saker och ting förändras alltid. Det är bara en fråga om när och hur. Och Nu är det upp till dig här om du ska sitta hemma och hoppas att saker och ting blir bättre eller om du ska ta kontrollen Se till att ta det här första stora steget mot en verklig demokrati. Ett riktigt folkstyre. Tack så mycket. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd.